det är väl mycket att vi ska köpa svenskt liksom, ha kvar det är självförsörjningsfrågan med liksom, i Sverige så här, allmänt så. Typ försöka få bort den här att lantbruket ska vara så miljöfarligt, liksom, den stämpeln. Jag tror folk börjar bry sig mer och mer eller liksom tänker alltså, klimatsmart. Ett tag nu var det ju framförallt bara att man ska sluta äta kött, men det, liksom, det känns som vi kan vända den trenden om vi bara ser till så att det liksom står svenskt på köttet, så händer det nog mycket. Liksom.